natten livets vandring har satt sina spår. Stormen tog dig ut på mörka vatten, ditt strömmar och bränningar nog. Det är väl så att en född i skärgård med vatten runt i Krimsa. Jag har aldrig bott i stan eller på landet eller så. Men det blir någonting att en vill vara där. Så vila nu din blick för en stund på vattnets ljusa blänk i solstrålen. Det händer för lite på landsbygden, gör. Det är därför folk drar härifrån. Samma historia utspelar sig runt om Östersjön. Skärgårdens yrkesfiske är på väg att försvinna, och med den ett levande kulturarv. När turisterna och sommarfolket rest hem är det tyst, mörkt och kallt i allt fler stugor på de en gång tätbefolkade öarna. Jag kan gå ut i skitiga kläder om jag vill en dag. Och jag kan göra precis vad jag vill utan att någon lägger sig i. Nej. Men jag hotar med att lägga älgstudsen under sängen så ingen skulle komma in och överraska. Förr i tiden så var det så att det var olika dialekt från by till by. Det var överallt i Sverige. Och min morfar var väl någon gång och tittade där i skåpet, men nu vet jag kom mormor. Jaja, nej. Här kommer ingen konjak. Nej, nej. Det ska vara till osten, det vet du. Men du vet vilken tid det tog morgon och kväll att fara. Och det ut och först tog många timmar det här. Och så nu hittade vi dem och så mjölkte vi. Och så rodde vi hem igen. Den gör det som en vil. Den äger och vart en skog. Byggnader och jordbruk och allting gick egentligen. Ja, men vi hade roligt jämt då. Vad är det som heter då? Då? Dels bodde det mycket mer folk i socknarna, i skärgården också. Folk hade tid med varandra. Kunde ju få, vet jag, 100 sejker då på sommaren. Eller, idag då får de vara glad, men får 10 sejker på en säsong. Det kräver ju lite speciellt vissa tider. Så det kan det vara riktigt tjurigt här ute. Det ska vi se idag, och sen de här får vi öppna upp. Och dels när de hade egen skog och så kom de med stock här ifrån ödre här runt omkring här, området här. Ja, här kommer jag ju att bo kvar till jag dör. Och det är ju synd nu att vi inte har något ålderdomshem här, men det har vi ju inte. Men en får väl hålla sig på benen så länge som möjligt.